Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Ja, då fortsätter vi från förra avsnittet där vi tittade på Espresso Martini. Här ska jag försöka förbättra, eller åtminstone förändra drinken. Mitt försök består i att jag ersätter Kahlúa med Baileys. Så rent matematiskt är ju detta en självklar hit. Om vi tittar på det. Kaffe plus vodka är ju gott. Där har vi 1 plus 1 är lika med 3. Kaffe plus Bailey, igen 1 plus 1 är lika med 3. Mycket gott. Ergo, kaffe, vodka och Baileys borde ju bli 6. Eller minst 4 i varje fall. Men här blir 1 plus 1 plus 1 delat med 0. Helt odrickbart. Mycket märkligt. Matematiken sviker mig. Vi har en slags kaffe-persilja-typ av situation här. Det vill säga hur illa det smakar. Inte av samma orsaker. Kaffe och persilja delar väldigt få av de aromämnen som ger smak och lukt. Och då passar ingredienserna inte ihop helt enkelt. Och det är framförallt luktämnena som måste passa eftersom de utgör ungefär 80% av smakupplevelsen. Har forskningen visat. För att något ska passa ihop rent smakmässigt måste ingredienserna dela minst 50 aromer. Ju fler desto godare. Det vi snackar om här är ju smakparning. Och då kan man inte gå förbi Heston Blumenthal's efterrätt vit choklad och kaviar. Som ju ingen skulle tänkt på innan smakparning. Såvida inte det skedde en olycka i köket förstås. Andra parningar är ju jordgubb, champagne, pepparkaka, ädelost och banan i stort sett med vad som helst. Men vi sysslar ju med drinkar, så åter till ordningen. Kaffe plus vodka förresten är ju kaffekask. Där vi har lånat ordet kask från tyskans Karsch, tror jag, ska betyda starkt. Någon på 80-90-talet försökte mynta Swedish Coffee istället för kaffekask, vilket ju är helt fel. Swedish Coffee är kaffe med punsch, svensk punsch, ingenting annat. Kaffe plus Baileys plus Cointreau, ja det är ju kaffe Karlsson. Och det hoppas jag kunna ta upp när vi tittar på Irish Coffee. Baileys förresten. Tillhör du de som förvar din öppnade Baileys Original Irish Cream i kylen för att den innehåller grädde? Hör då vad tillverkaren hävdar. En Baileys håller samma kvalitet i 2 år efter tillverkning om den är öppnad eller oöppnad, om den är kyld eller inte kyld. Så ställ din flaska tillsammans med resten av flaskorna i baren. Mitt helt odrickbara hopkok då. Ja, det är nästan oansvarigt att inte ens prata om det. Redan efter första klunken, som också kommer visa sig vara den näst sista klunken, var jag helt klar med vad den här drinken ska heta. Den ska heta Kaffedräparen. Ett namn som kräver sin förklaring, det förstår jag. I vissa kretsar i varje fall. Sveriges statsminister Olof Palme mördades på öppen gata den 28 februari 1986. Nästan 3 år senare anhålls och häktas en viss Christer Pettersson som döms för mordet av tingsrätten men frias av hovrätten. För att fira detta knackar han på hos sin granne med en Explorer och en Baileys i högsta hugg. Den kombinationen blev känd i Stockholm som drinken Dräparen. Varför? Jo, Christer var tidigare dömd för dråp. Han hade stuckit en bajonett i en för honom okänd person. Så under förhör för Palmemordet sa han: "Jag är en dräpare, ingen mördare." Den här kaffedrinken har ett passande namn tycker jag, för man får samma rysningar av drinken som när man träffar Christer Pettersson, eller träffade ska jag säga. Eller ännu rättare, när man såg honom i Sollentuna centrum. Och det där dråpet, det var nog morden då. För han lär ha sagt: "Nu ska du dö", innan han stack. Dådet utfördes i samma kvarter som Palmemordet. Det är egentligen skickligt att kunna få till en sån här otrevlig drink med tanke på att kaffe passar ju utmärkt med massor med olika spritsorter. Så som plåster på magsåret visar jag här 6 stycken goda varianter på Espresso Martini. Betyget blir ju självklart 1 av 6.
Jag skulle sätta 0, men jag har lovat mig själv 1-6 är det som jag ska använda. I nästa avsnitt pratar vi om drinken Alexander. Till nästa gång, skål och mixa lugnt.